Ett magiskt lejonvaktenögonblick från Disney Junior. Efter att hans syster gett honom en order får Keon en fix idé. Åh nej, bikupan är mitt på stigen. Precis som du sa, nu var det inte loperna. De är på G, Keon! De är vid kröken! Okej, när de kommer hit får vi bort dem från stigen och över fältet. Långt bort från alla bin. Det är konstigt att tänka att något så litet kan störa något så stort. Ja, det verkar rätt dumt. Och flytta en hel jord med antiloper för att undvika några små bin. Det var drottning Kiaras påbud. Ja, drottning Kiaras påbud. Hon har bara varit drottning i en dag. Och jag har faktiskt lett lejonvakten mycket längre än så. Kiara kan be mig göra någonting. Men hon kan inte säga hur jag ska göra det. Jag tycker vi flyttar på bina. Flytta på bina? Flytta på bina? Ja, vi flyttar på bina. Vad kan gå fel? Varför springer ni? Bina är ju ännu godare när de är arga. Vi kanske borde ha lett bort antilopjorden ändå. Tänk inte på antiloperna. Antiloperna! Hej, vilka visa! Här kommer de! Det kan ha uppstått ett litet problem med bina och antiloperna. Ett litet problem? Ja, det blev ju ingen jättekatastrof. Jaså, det ser rätt så katastrofalt ut tycker jag. Ja, katastrofalt utsökt. Keon tror att han vet bättre än Kiara. Men upptäcker snart att även bra idéer kan ha sina brister. Håll utkik efter fler magiska ögonblick. Och du kan se Lejonvakten på Disney Junior.